Med SolarEdges ekosystem av mjukvaror kan du spara värdefull tid och uppnå fler vunna affärer. Skapa arbetsro hela vägen från idé till färdig installation med hjälp av intuitiva verktyg från SolarEdge. Börja med att skapa ditt projekt i Designer, vårt kostnadsfria onlineverktyg som hjälper dig att planera och projektera system för villor och för kommersiella system. Detta grafiska verktyg erbjuder en sömlös designprocess med automatiserad sträng och designvalidering. När din design är färdig för installation exporterar du enkelt projektet till SolarEdges monitoreringsportal. Din anläggning skapas direkt i portalen med alla uppgifter om anläggningen och den fysiska layouten. Under installationen skannar du streckkoderna med Mapper-appen och associerar effektoptimerare samt växelriktarna till rätt plats i den fysiska layouten. Nu är systemet redo att börja producera el. Med SolarEdges monitorering på panelnivå får du kostnadsfri realtidsövervakning av prestandan samt möjlighet till underhåll på distans. Du får också insikt om energiproduktion och förbrukning, batterinivåer samt laddningsstatus för elfordon. Allt detta enkelt tillgängligt från en dator eller direkt i din hand.